Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar migrationsminister Maria Malmer stenegard och Sverigedemokraternas gruppledare i riksdagen Henrik Winge. Under pressträffen kommer en powerpoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer powerpoint-presentationen och sändningen att finnas tillgängliga på regeringens webbplats regeringen.se. Då var vi här igen. Varmt välkomna till den här pressträffen om regeringens första hundra dagar med mig och Henrik Winge från Sverigedemokraterna. Vi kommer idag att redogöra för regeringens arbete inom samarbetsprojekt Migration och integration, men fokus kommer att ligga på migration och regeringen kommer återkomma till de viktiga delar som gör, rör kommande integrationsprojekt, bland annat då eh, samhällsintroduktion, krav på medborgarskap och eh, språkförskola. Vi kommer idag också att presentera en nyhet kopplat till migrationspolitiken. Som ni vet så har samarbetspartierna höga ambitioner för att genomföra ett paradigmskifte inom migrationspolitiken. Målbilden är tydlig. Invandringen och integrationen ska fungera. Efter höstens val fick de fyra samarbetspartierna mandat för förändring för att lösa de stora samhällsproblemen. Sverige står inför flera parallella kriser och på migrationsområdet handlar det inte minst om att regelverket behöver stramas åt för att skapa ordning och reda samt minskad invandring. Sverige har under alldeles för lång tid haft en för stor invandring för att klara integrationen. I tidavtalet så har samarbetspartierna enats om konkreta lösningar som vi har majoritet för i riksdagen. Vi har hållit ett högt tempo. Efter de första hundra dagarna en hel del gjort, men ännu mer är på gång. Idag kommer vi först att blicka tillbaka på de förändringar som regeringen har gjort på migrationsområdet för att sedan blicka framåt och se vad som är på gång. Som ni vet så har vi satt igång totalt sju samarbetsprojekt mellan partierna. Förutom migration och integration så handlar det om hälso och sjukvård, klimat och energi, kriminalitet, skola, tillväxt och hushållsekonomi samt diverse andra samarbetsfrågor. Om vi då går in närmare på projektet migration och integration så har Sverige under lång tid tagit ett mycket stort ansvar för asylmottagandet i Europa och i världen. Det gäller inte bara toppnoteringen i antalet asylsökande extremåret 2015. Utan vi har under lång tid tagit emot långt många fler asylsökande än till exempel våra nordiska grannländer. 2019 så stod exempelvis Sverige för 76 av mottagandet i de här länderna. Medan Norge, Finland och Danmark stod för 7, 8 respektive 9 Och resultatet av en stor invandring tillsammans med en nästan kravlös integrationspolitik är uppenbart. Segregation, utanförskap och personer som föds i Sverige utan att få en verklig chans att komma in i samhället på riktigt. Och därför krävs ett paradigmskifte i migrationspolitiken. Utgångspunkten ska vara att skydd erbjuds den som flyr en konflikt eller kris tillfälligt och för den som flyr Sveriges närområde. På samma tema ska Sverige inte vara mer generöst i synen på asyl än vad som krävs enligt EU-rätten och andra juridiskt bindande traktat. Men eh, lika viktigt för att invandringen ska fungera är att vi ska ha en kravbaserad integrationspolitik. Den som långvarigt befinner sig i Sverige ska ta ansvar för att bli en del av det svenska. Precis som det behövs en åtstramning av regelverket i flera avseenden så behöver regeringen också underlätta för högkvalificerad arbetskraft att komma hit. Och det har vi redan påbörjat. Henrik. Tack så mycket. Ja, det har ju inte ens gått hundra dagar sedan den här regeringen tillträdde. Men en hel del viktigt arbete har redan påbörjats för att få ordning då på migrationen och integrationen. Och det finns ett antal åtgärder som jag skulle vilja lyfta fram nu. Eh, till att börja med så är det så att för att skapa en hållbar asyl och migrationspolitik så måste personer som saknar rätt att vistas här identifieras och sedan lämna landet. Så regeringen har därför gett Polismyndigheten i uppdrag att eh, prioritera och effektivisera arbetet med inre utlänningskontroller. Polismyndigheten ska öka antalet inre utlänningskontroller eh, med åtminstone 25 procent redan nästa år. Polisen har också fått i uppdrag att öka bekämpningen av irreguljär migration och prioritera arbetet med inre utredningskontroll och verkställighet av beslut om utvisning på grund av brott. Migrationsverket, Polismyndigheten och Skatteverket ska ta fram ett underlag om hur de här myndigheterna ska kunna samverka mer effektivt för att bidra till ett effektivare återvändande arbete. Och Migrationsverket har också fått i uppdrag att öka antalet förvarsplatser. Vi kan ta Nästa bild. Eh, tack. Eh. Då är det dessutom så att eh, vi har gett Migrationsverket i uppdrag att genomföra informationsinsatser och analysera möjligheter att öka den frivilliga återvandringen. Skatteverket har fått i uppdrag att öka antalet bosättningskontroller rörande personer som saknar uppehållstillstånd, men som är folkbokförda i Sverige. Och Sida har fått i uppdrag att stärka och utveckla arbetet med migration i syfte att bidra till regeringens mål att fokusera biståndspolitiken för att utgöra ett verktyg för att motverka irreguljär migration, öka återvändandet, bidra till ett effektivt arbete för frivillig återvandring samt minska grundorsakerna till irreguljär migration och tvångsfördrivning. Ehm, dessutom är det så att regeringen har beslutat om en lägre nivå av kvotflyktingar, 900 per år istället för 5000 per år och Migrationsverket har fått i uppdrag att förbereda för det. Migrationsverket har också fått i uppdrag att öka kvaliteten och prioritera kontrollen av vandel i tillståndsärenden. Och samma myndighet har dessutom fått i uppdrag att stärka ärenden om återkallelse av uppehålls och arbetstillstånd samt att främja högkvalificerad arbetskraftsinvandring. Det var några av de saker som har gjorts. Det är också mycket som är på gång framöver. Bland annat är det den stora utredningen om att anpassa asyllagstiftningen till den rättsliga miniminivån enligt EU-rätten. Och en utredning för att se över regelverket om förvar av utlänningar, bland annat då gällande ökad säkerhet och elektronisk övervakning som alternativ. Skulle kunna ta nästa bild tack. Och den sista bilden gällande det som är på gång är också då att det är några tilläggsdirektiv till utredningar som är på gång, nämligen den som gäller en behovsprövad arbetskraftsinvandring. Åtgärder för att stärka återvändande verksamheten och ett ordnat initialt mottagande av asylsökande. Och planen är då att fatta beslut om de här tilläggsdirektiven och utredningarna under den kommande våren. Tack för det. Tack så mycket. Och nu kommer då den här nyheten. För en viktig del i paradigmskiftet i migrationspolitiken handlar om att minska invandringen för att klara integrationen. Och som vi tidigare nämnde så har Sverige eh, under lång tid tagit emot fler asylsökande än våra nordiska grannländer. Och samarbetspartiernas politik för att minska invandringen är helt nödvändig. För att paradigmskiftet ska få genomslag så behöver vi nå ut bredare om den nya migrationspolitiken och därför så kommer vi nu att sjösätta en internationell informationskampanj om paradigmskiftet i den svenska migrationspolitiken. I informationskampanjen ingår bland annat följande delar. Ett informations paket till utlandsmyndigheter och andra myndigheter med utländska kontaktytor. Och det handlar då om ett paket som med fördel översätts till de mest relevanta språken med frågor och svar och fakta. Det, för att kunna nå ut bredare med regeringens migrationspolitik så kommer delar av regeringens eh, kommunikation också riktas till utländska medier i större utsträckning än idag. Och idag så finns endast kortare information om politikområdet migration och asyl på regeringens hemsida. Vi kommer utöka den informationen så att det blir enklare att hitta och förstå regeringens politik direkt på vår egen hemsida. Och sl slutligen då. Så kan utländska ambassader i Sverige vara en viktig kanal för informationsdelning. Det handlar dels om skriftlig information till ambassader och dels i samarbete eh, i samband med bilaterala möten med företrädare för ambassader. <hör> Så sammanfattningsvis. Eh, den här regeringen valdes bland annat på ett mandat att eh, skapa ett paradigmskifte i migrationspolitiken. Det kräver många och stora förändringar. Vi håller ett högt tempo. Mycket är gjort och mer kommer att göras. Och med det sagt så öppnar vi för frågor. Då börjar vi med en TT. Ja, vad, vad tänker ni att? Vad ska det stå i den här informationskampanjen? Tankarna går till. Eh, Sverigedemokraternas partiledare Jimmie Åkesson när han eh, under migrationskrisen åkte ner till gränsen mellan Turkiet och Grekland så stod och delade ut flygblad att, och sa att Sverige var fullt. Är det det ni tänker er? Regeringen presen presenterar ju alltid saklig eh, information eh, och det kommer vi göra i den här eh, informationskampanjen. Idag är det ju så att två tredjedelar av de som kommer till Europa saknar skyddsskäl. De, många av dem som då kommer att tvingas återvända och ännu, ännu mer så i större utsträckning med den svenska eh, politiken under den här regeringen och med samarbetspartiet, de lägger ju sina liv i händerna på flyktingsmugglare eh, och kommer ändå sen då att få återvända. Om de får information om vilka regelverk som gäller här så minskar vi också risken för lidande för de här personerna. Och vi kan i större utsträckning fokusera på dem som verkligen har skyddsskäl. Och det här är ingenting som är unikt för Sverige, utan andra länder har också jobbat med den här typen av information om vilken politik, vilket regelverk som gäller. Men är, är budskapet här i den här informationskampanjen, alltså den övergripande bilden lite samma sak som att Sverige är fullt? Budskapet handlar om att redogöra för exakt hur den svenska migrationspolitiken ser ut och hur den kommer att se ut. Där det handlar om stramare regler för anhöriginvandring, skärpta försörjningskrav, skärpta krav för medborgarskap bland annat. Och det, är ju, det är ju, handlar om att sprida information helt enkelt. Och det råder ju nu också, sen den här regeringen tillträdde har jag noterat, så finns det också en hel del missuppfattningar om vad politiken innebär. Och då tycker jag det är viktigt att regeringen står för att sprida, sprida saklig information. Det är bara, eh, två frågor eh, till. Eh, hur tycker ni att eh, man ska hantera den, hur ska EU hantera den allt mer växande det är fortfarande väldigt många som tar sig över Medelhavet, korsar Medelhavet just nu och människor dör. Hur ska EU hantera det här? Det är en mycket stor fråga. Jag har ju förmånen att välkomna mina ministerkollegor till det informella RIF-rådet här nu i Stockholm torsdag och fredag och det är en fråga som vi kommer att diskutera väldigt intensivt då. Vi kommer att titta på hur vi kan samarbeta mer med tredje länder för att motverka orsaken till att de känner sig tvingade att fly. Eh, vi kommer att diskutera hur våra länder kan jobba mer, eh, whole-of-government approach, se till att, att alla delar, vilket det är viktigt också i tidavtalet av regeringen samarbetar till exempel bistånd, utrikespolitik, migrationspolitik för att få till ett fungerande återvändande men också för att motverka orsakerna till irreguljär migration. Vi ser ett ökat tryck på Medelhavet, men vi ser framförallt ett ökat tryck på västra Balkanrutten och det är någonting som oroar Um, medlemsländerna väldigt mycket och inte minst länder som Österrike, Nederländerna har sett ett enormt ökat tryck. Och det är många av dem som inte heller är registrerade. Vilket innebär att det nuvarande regelverket faktiskt inte fungerar. Där tanken är att man ska registreras vid första land. Därför är det så oerhört angeläget att vi får på plats en ny migrationspolitik där vi verkligen får ordning och reda vid gränsen och ser till så att vi har koll på vilka som faktiskt kommer till Europa. Och det här är ingen liten uppgift, men den är otroligt viktig. Och bara till sist, kanske Henrik och Inge kan också ge någon tanke om vad är, om, ni ska ner, om Sverige ska ner till EUs rättsliga miniminivå, vad är det i antal liksom asylsökande, mottagande, uppehållstillstånd etc. Ja, det går inte att svara på eftersom regelverket är ju sånt att, att man då prövar varje ansökan individuellt och det gör ju att det går inte att svara på vad de exakta siffrorna blir. Men utgångspunkten ska ju vara att, att skydd ska ju erbjudas den som så att säga, har skyddsskäl och i första hand kommer då från närområdet. Och precis som Maria var inne på så är det ju idag så att, att majoriteten av de som söker sig till Europa saknar alltså skyddsskäl. Och därför är det också särskilt viktigt att rikta en informationskampanj dit, så att man så att säga, förstår att den svenska migrationslagstiftningen läggs nu om. Vi har gått från att ha varit ett land som har varit känt i världen för att ha varit väldigt generöst och väldigt... Eh, ja, det har varit både enkelt att få stanna här och vi har varit generösa med, med vårt välfärd och våra biståndssystem. Eh, men att vi nu lägger om det och det kommer att vara krav på, på egen försörjning, både av sig själv och för anhöriga. Eh, och det där är viktigt, att, att nå ut med den informationen och jag tror att det i sig kommer att få stor effekt på antalet som söker sig hit. Därför att det är ju så att både människor som söker sig hit själva och de flyktingsmugglare som, som bedriver verksamhet som går ut på att, så att säga, ta över folk till Europa, de anpassar sig naturligtvis till de olika ländernas regelsystem. Så det är väldigt viktigt att informera om att vi gör det här skiftet nu. Det i sig kommer att minska asyltrycket på Sverige. Då kör vi Sveriges Radio och sen börjar till. Ska ni annonsera i utländska medier? I det här läget så är det inte framför det vi ser framför oss, utan vi avser eh, att sprida information via svenska myndigheter som är verksamma i utlandet och också genom eh, snarare då intervjuer i utländsk media. Men hur, kommer, hur ska flyktingarna få reda på det här då? De, de pratar väl inte alltid med svenska ambassaden i Turkiet till exempel? Ja, man ska inte underskatta hur snabbt information sprids mun mot mun så att säga. Mun till mun kanske det heter. Eh, och, och det är därför vi måste jobba så brett också, både genom myndigheter men också genom media. Och sen tror vi att det också kommer att få en, en, en spridningseffekt. Människor är ofta väldigt välinformerade och det finns ju en anledning till att 163 000 personer reste genom hela Europa till lilla, kalla Sverige i norr under 2015. Och det var ju för att man visste att det var mer generösa regelverk här än, än i andra delar. Blir det någon sorts uttalad kampanj? Någon kampanjledare? Kommer det att finnas något material att ta del av som man kan som är offentligt kring hur det här ska? Vad? vad, vad budskapet kommer att vara? Ja, någon kampanjledare kommer vi inte att ha det här kommer att vara ett arbete som sker brett eh, och kommer att rullas ut efterhand. Men man kommer naturligtvis kunna ta del av materialet. Precis som jag sa så kommer det också finnas på regeringens hemsida i mycket större utsträckning än idag. Då kör vi bulletin och sen svt. Vad är huvudsyftet med den här informationskampanjen? Och, eh, vi har ju tidigare kunnat se att svenska myndigheter sålt in Sverige som bidragsland. Hur kommer kommunikationen se ut där? Precis, huvudsyftet är ju att eh, informera om den svenska migrationspolitiken och i förlängningen att färre ska söka sig hit irreguljärt. Och precis som jag sa så är det ju två tredjedelar av de som söker sig till Europa som faktiskt inte har skyddsskäl och som förväntas lämna. Och då är det bra att de vet vilka regelverk som gäller och att de inte kommer att beviljas skydd i Sverige om de inte har skyddsskäl. Och också att det kommer att ställas tuffare krav på till exempel försörjning och anhöriginvandring. Din andra fråga gäller ju det absurda som svenska myndigheter höll på med innan. Det vill säga marknadsföra Sverige utomlands som ett bidragsland. Som naturligtvis bidrog till att människor sökte sig hit. Så kommer inte den här regeringen att jobba. Utan vi kommer att på ett sakligt sätt beskriva hur den svenska politiken ser ut. Och det innebär ju också en tuffare politik än tidigare. Mm. Nu när Turkiet är väldigt upprörda på Sverige, tror ni att det finns risk då för ökade migrationsströmmar för, från eh, Turkiet och, och så vidare nu närmast? Eh, EU har ju ett eh, ett avtal med Turkiet eh, och så, vi ser inga eh, tendenser på att det inte skulle hållas. Tack så mycket. Tack. Då kör vi SVT. Ja, men den här informationskampanjen, om ni inte ska ha några annonser, ni pratar i medier som om att nu går vi ut med den här kampanjen, eller till internationella tidningar, som om att det vore skärpare att de skulle nappa på sådana här intervjuer där det egentligen inte är någon nyhet som presenteras, utan att så här ser lagstiftningen ut i Sverige. Har ni bokade intervjuer, eller hur är tanken att ni ska få medierna att nappa på det här? För om grekisk media, eller grekiska regeringen hade sagt att vi vill jättegärna göra en intervju om vad vi har för, för lagar här, så kanske inte vi hade nappat. Du, jag har en ja, superbra <laughs> pressekreterare som jag är helt säker på kommer att hjälpa mig att nå ut. Men jag upplever att det finns ett väldigt stort intresse för Sverige och för den nya svenska politiken på migrationsområdet. Så generellt så, så tror jag att det kommer att vara relativt lätt för oss att nå ut. Men det är ju inte den enda delen, utan vi kommer också att jobba parallellt då med den, den information som ska gå via officiella vägar. Inga annonser alltså? Inte i dagsläget jag Jag tror att, det, att man underskattar alltså värdet av just eh, information och att, att eh, berätta för människor, både som så att säga, själva tänk, skulle kunna tänka sig att flytta till Sverige, eh, men också till de som, som arbetar med det. Alltså det. Det är en miljardindustri där människor, så att säga, eh, det som kallas för flyktingsmuggling, där människor alltså förflyttas eh, irreguljärt mellan länderna. Och det är klart att de har ett intresse av att veta var kan man få skydd, vart är det mest gynnsamt att hamna. Och det kommer inte vara ett problem att nå ut med den informationen därför att det är så oerhört många människor som, som ja, är på olika sätt intresserade av den. Jag tror att man, man underskattar det. Tittar man på hur det ser ut i andra länder så har ju det varit bland de viktigaste åtgärderna man har vidtagit, alltså där man har tydligt signalerat att nu lägger vi om migrationspolitiken. I Danmark till exempel fick det effekt väldigt snabbt. Jag tror att vi kommer att få se effekt snabbt av just, just den här åtgärden tror jag är särskilt viktig just, just på kort sikt för att få ett minskat asyltryck på Sverige. Så utländska medier kommer nyhetsvärdera det här högt? Ja, jag tror det. Okay. Ja. Inga fler frågor, då öppnar vi upp för enskilda.